y'all haters corny with that Illuminati mess. Paparazzi, catch my fly and my cocky fresh. Hejsan och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video så blir det en ny vlogg. Idag så ska vi fota lite. Och vi ska se om vi hinner att göra en vlogg där ute sen. Då tänkte jag liksom byta kläder eller så. Nu är vi på väg mot Surte badplatsen. Så det tar lite längre tid att gå dit. Men det är så härligt att se naturen så här. Och det är väldigt fint väder. Så nu ska vi passa på. Hej igen. Nu är vi mot... som ni ser där. Vad gör du? Hon håller på att dansa där. Och hur ska jag hinna med allt? Alltså, how I'm going to fix everything with my tiny little time. Okay, sorry. Yeah, see you guys. Idag är det våran tredje dagen. Tredje gången för att kunna bada igen. Tillsammans med min lilla söta bebis där. Hon sitter och pusslar. Och sen så ska jag grilla. Now I'm going to grill those. This meat for my babies and hot dogs. I mix them with ketchup, pepper. Now I'm going to start grill with the hot dogs. Yung mga hot dogs na ginawa ko. Minarinate ko po siya sa ketchups. Now I'm starting to grill those hot dogs and the meat. Yes. And the rest is there. So we're here again. And the weather is very, very windy. And it's kind of cold. But the air in the sun, it's much better though. So we have... Hey, nu är de färdiga och badar. Så luften är väldigt kallt. Det är inte kul att bada då. Men de gjorde det i alla fall. Där är de.